Sverige, hemmaplan. Man får inte glömma att här finns några av världens mest hemsökta platser. Det här är ju fortfarande topp 10 mest hemsökta hus i världen. Och det är ju på listor som inte är svenska, utan det är ju globala listor skrivna av personer utanför Sverige. Den här säsongen så ska vi få någonting på kameran. Någonting som aldrig går att skoja bort eller hitta en logisk förklaring på. Jag vill verkligen gå till botten. Finns det någonting övernaturligt? Jag kommer ju provocera extremt hårt. För jag vill ju, nu har vi chansen att faktiskt fånga någonting. Det är det. Sen får man ju tänka sig att det är hur många som har besökt framförallt prästgården. Alltså det är ju tusentals upplevelser. Borgvattens prästgård räknas ju faktiskt som topp 10 på globala listor bland världens mest hemsökta hus. Det som är väldigt intressant med prästgården är ju att 90% som har övernattat här, och det är väldigt många människor, de säger att de har upplevt någonting. Och det är väldigt många killgäng som har kommit hit stöddiga och lämnat in nyckeln före 12 för att de är livrädda. Och det gör mig så jävla taggad. Alltså historien om prästgården och de alltså, oförklarliga händelser som har hänt där alltså, går ju way back. Det som är det klassiska där, det är ju faktiskt det här med ljud ifrån andra våningen där någon går där uppe när man är på bottenvåningen. Skrik ifrån gula rummet är också väldigt vanligt. Knackningar i väggar. Ja, och det klassiska är egentligen det här med gråtersnas rum där man såg de här tre damerna sitta i soffan och gråta. Mm. Många berättar om dörrar som öppnas och stängs. Och en känsla av att man är iakttagen när man går där inne. Beröring är också väldigt vanligt. Mm. Prästgården i Borgvattnet är en av de mest hemsökta platserna i världen. I över 100 år har fasansfulla berättelser avlöst varandra. Den ena hemskare än den andra. Huset stod klart år 1867 och var en bostad för prästerna i området. Men det dröjde inte länge innan historier om mystiska skepnader, aggressiva energier och livrädda inneboenden började sippra ut från den lilla byn. En präst blev galen av hjärtesorg när hans älskade fru tragiskt gick bort. Hans längtan efter henne gjorde att han grävde upp hennes lik och förvarade kroppen i huset. Prästen Erik Lindberg berättade om hur han kastats ur gungstolen han suttit i, och flertalet vittnen har hört gråten från kvinnor eka genom huset. Men prästgården är ingen nyhet för teamet. Välkomna till Borgvattnets prästgård. Jocke och Jonna besökte gården för flera år sedan. Nu är det riktigt jävla otäckt alltså. Och Laxton är numera ägare av den mystiska byggnaden. När det kom till salu, då fick vi ju nys om det. Och ha då ett av de mest hemsökta husen i nästan hela världen, så då slog vi till. Men ryktet om en närliggande bostad kallad Vandrarhemmet, där en särskilt aggressiv energi ska hålla till, har gjort att teamet nu vill återvända för en ny, djupare undersökning av både prästgården och Vandrarhemmet. Frågan är om det är husen som är hemsökta eller om det är marken de står på som huserar dessa mörka krafter. Det är rätt intressant, jag tänker Jonna och Daniel, att vi har ju, alla tre har ju varit inne på prästgården, men det är faktiskt bara jag i bilen som har varit i på Vandrarhemmet. Mm. Hur kändes det då? Ja, det ska bli riktigt spännande att se vad ni tycker också, för att jag tyckte att det var som två olika världar. Det är en jättemöjlighet och en jättechans för mig nu att få komma tillbaka till Borgvattnets prästgård och i synnerhet Vandrarhemmet. För sist som jag är här så fick jag bara skrapa på ytan lite grann, och i natt så tänker jag gräva riktigt, riktigt djupt. Laxton sa också att någon av dem sa att det var värre än Ancient Ramin.
De säger att det är det värsta stället de någonsin har varit på, alltså all time. Jag är nog böjd att hålla med. Jag är faktiskt inte nervös. Jag är super, super taggad. Daniel är öppen för business. Här, det kommer hända grejer. Jag känner det på mig. Jag har ju hört att den energin som är där är oftast väldigt ond mot kvinnor. Mm. Så det vill jag lite så här rädd för. Jag är ju alltså livrädd för alltså, att någon beröring, att man verkligen ska få typ så här, ja, men slag på armen som verkligen är jättetydligt, eller någon som bara viskar så att det susar i öronen. Hur känner ni inför den här utredningen då ni har varit där så pass många gånger? Känner ni den här peppen som jag känner? Ja, men jag tycker ändå att Borgvattnet är ändå ett ställe som man längtar till att få göra utredningen och åka till. För det finns så mycket kvar. Alltså, Prästgården levererar ju olika saker varje gång. Det som kommer bli intressant den här gången, vi har ju varit här innan. Jocke och jag har också varit här på YouTube, spelat in en utredning tillsammans med oss. Men det vi inte hade då, vi hade inte vandrarhemmet och vi hade inte det nya rummet som vi har öppnat upp nu som har varit helt avstängt för allmänheten. Så det kommer bli jättespännande att få se vad som rör sig där inne. Alltså jag är lite orolig för kvällen då, om man tänker, nu pratar om att provocera. För Niklas, du har ju upplevt mycket där, framförallt i vandrarhemmet. Du fick ju svårt att, ja, du fick inte fram ett ord, du kunde inte andas nästan. Du fick ju gå ur och lämna vandrarhemmet. Precis, vandrarhemmet är det enda stället hittills av alla ställen jag varit runt på som har fått mig att gå ut och falla ner på knä och spy. Ni känner till och med obehag att vara där ensamma? Vi är inte där ensamma. Det är så alltså? Vi är aldrig ensamma. Åh jävlar! Och det är mycket på grund av säkerhet. Vi har alltså folk som får stryptag. Och kan tänka sig om man är där själv, om det skulle hända. Det jag ser mest fram emot är ju det här vandrarhemmet som jag aldrig har besökt tidigare. När jag var här sist, då var inte jag riktigt den här provokativa Jocke. Utan jag var ganska rädd, lite tillbakadragen, lät LaxTon liksom ta fronten. Jag tycker det ska bli jättespännande. Och jag hoppas att jag vågar vara ensam i vandrarhemmet. Men jag har skrämt upp mig lite, det kan jag erkänna. Jag har lite flås. Den här gången kommer jag att leda fronten. Jag kommer att provocera, jag kommer att gå in stenhårt. En helt annan Jocke som är här idag. Egentligen så har vi ju bra vittnen i LaxTon. I och med att de äger stället och har varit här så pass många gånger. Men de är lite färgade. Jag vill prata med helt andra personer och se, vad har de upplevt? Vad kände de? Finns det något samband? Nej, men i alla fall, vi ska träffa Pia nu som har ägt Prästgården, och både Tony och Niklas känner ju till henne. Ja, precis. Vi har träffat henne några gånger. Hon har ju mycket att berätta om Prästgården, historia och upplevelser som hon själv har haft, och gäster också. Mm. Men ni tycker hon känns trovärdig och så? Ja, det är klart. Vi får känna lite på henne. Mm. Och nu behöver inte du prata engelska, så nu kan ju du faktiskt ställa lite frågor också. Mm. Äntligen. Men vad säger ni? Det är kallt här ute. Ska vi gå in eller? Det gör vi. Vi kör. Pia Selling arrenderade Prästgården under flera års tid. Och hon har bevittnat en mängd oförklarliga fenomen. Vad är det? Hon står där. Ja, där. Hej! Hej! Tackar. Jocke? Ja, hej. Jamma, hej. Ja, hej. Ska vi sätta oss? Prästgården har ju varit en väldigt medelpunkt i byn kan man säga. För man är ju som uppvuxen med att spöka där. Jag är 100% säker på att det är hemsökt. Jag har upplevt för mycket för att det inte skulle vara det. Det hände under vilken tid som helst på dygnet. Berätta lite av det värsta och vad du tror kan finnas där. Det värsta, det är ju nog, det var ju första veckan när jag skulle ha skött om det då 2000, så hade jag haft en skolklass som hade varit där. Så att jag låser ytterdörren och så ska jag gå upp på övervåningen då och bara checka av att de inte har glömt någonting. Och när jag kommer upp ungefär halvvägs trappen så det blir tvärstopp. Jag tar mig varken upp eller ner. Det var ju som att jag hade bly i benen och fick så tungt att andas. Och
Sen hör jag liksom från gråterskarnas rum som ligger precis när man kommer upp trappen, så hör jag hur det liksom blir ett fräsljud. Typ som en katt som fräser. Och så blir det en rejäl duns. Och när dunsen kommer, då är det som någonting som bara rinner av mig. Och jag kan röra mig igen. Men då hade jag redan haft tänkt ut en flyktplan. För jag tänkte inte gå upp, utan då sprang jag ner och så runt. Och så ut köksingången då. Och när jag kommer ut, och ser jag ju bussen. Har ju då börjat åkt, så de var ju på väg därifrån. Så jag var ju själv i huset. Det vanligaste jag upplevde som med nattgästerna och så, det var väl att man får sällskap i sängarna. Många som upplevde typ att katter typ stod och trampade på bröstkorgen. Och det är ju det också med djur som bara går förbi huset exempelvis, kan ju reagera väldigt starkt också. Typ sätta sig när de inte vill gå förbi infarten till gården. Men du har aldrig känt att det är någon direkt ond energi? Det som är, jag känner ont, det har varit när, om vi säger att de har varit 2 dagar och så kommer jag dit andra dagen och ska ha en guidning och så har de gjort anden i glaset dagen innan. Alltså oftast är det när jag har varit anden i glaset jag känner det onda som i gråterskarnas rum. Så jag tror ju att det är någonting de har tillkallat, så att det som stoppar mig, det var ju någonting som... Det var något gott som stoppade mig. Men du har aldrig inte gjort liksom några lekar? Aldrig, aldrig anden i glaset. Och vet man inte vad man håller på med, ska man ju absolut inte hålla på med det, kan jag tycka. För att det... Nej, då är jag en av de personerna. Ah. Jag har ju plockat fram det där brädet på många platser vi har varit i Europa. Men jag har faktiskt aldrig fått något gehör genom brädet. Jag har aldrig sett det, vad kan man säga, fungera så som det ska fungera. Jag avråder ju från anden i glaset just på grund av att om inte ni upplevt, kan det bli någonting som stannar kvar, att nästa som kommer kan få det värre. Jag är ju väldigt intresserad av det här vandrahemmet som ligger bredvid, och det är en stor anledning varför jag vill göra en utredning här igen. Mm. Har du varit där någon gång? Ja, jag var där. Man har ju gått mycket förbi huset när jag bodde i Borgvattnet. Så, som att det är någon där inne som... Ja, att det är någon står och tittar och följer med vad man gör. Och det har jag upplevt. Vi pratar ju med lite vittnen som har varit i huset, och nu är det så att det är en person som har övernattat där och känt det stryptaget i vandrarhemmet. Mm. Så vi tänkte fråga om vi fick låna ett rum här och bara köra ett Facebook-samtal. Ja, det går bra. Tack så jättemycket, och tack för att du tog dig tid och ville träffa oss. Lycka till nu. Tack så mycket. Ska jag vara ärlig så skiter jag faktiskt lite i pressgården. Jag är här för vandrarhemmet. Jag tror nästan man ska gå in själv där. Eller en mycket liten grupp. Sent på natten. Jag blir livrädd när ni ser det här. Alltså, gå in själv, det där är... Ja. Ja, men det måste, jag tror ändå, ska man få en riktigt bra upplevelse och bilda sin egen uppfattning om stället, så är det bra att gå in där själv, tror jag. Mm. Det finns ett rykte kring vandrarhemmet att det en gång har varit en pigbostad för de kvinnorna som jobbade inne i prästbostaden. Och det var... sannolikt inte ovanligt att prästerna gick över för att ta för sig av pigfolket då. Så en fråga som absolut är uppe, det är ju, är den här mannen en präst som går igen eller inte? Min känsla säger mig redan nu att han har en koppling till en präst, men att han inte är prästvigd, utan snarare kanske en prästson. Och jag vet faktiskt inte vad som kommer hända med Joakim om han fortsätter att vara lika provokativ som tidigare när han går in i vandrarhemmet. Och jag är orolig för vad de här mörka energierna kommer göra med honom. Tjena! Har du tid att prata med oss lite? Såklart. Härligt. Vi har ju lite frågor. Du hade ju övernattat på vandrarhemmet. Ja. Så vi skulle vilja veta lite dina upplevelser där. Ja. Någon värsta eller? Ja, absolut. Gärna, gärna. Först och främst, Jocke, vill jag bara säga, du är galen. Ja, jag vet. De flesta det här säger det. Det här vill du inte leka med. Jag är en sån här människa, jag kan gå in vart som helst. Jag har övernattat på Frammegården och Prästgården. Jag är inte rädd av mig. Men där, jag vågar inte ens gå ner på toaletten själv. Skulle du säga att det här är ett värre ställe än Frammegården? Okej, okay, wow. Mm. När jag gick i trappen där, de har en trappa,
Det var väldigt försiktigt med den trappen, för den är väldigt smal. Mm. Det gäller alla. Det känns som att det är någon som går och knuffar på hela tiden. Man känner verkligen trycken bak axlarna, det är någon som knuffar. Och när jag var på över eller på nedervåningen, man hörde det var som någon gick i trappen, men det var inte fotsteg. Det var som klor, alltså fasta, som sprang upp och ner på trappen. Och sen hörde man dum-dum-dum i trappen. Det är många som har pratat om att det är någon man. Tror du också det? Ja, jag försökte provocera honom. Liksom, kom igen, gör något mot mig. Och den första reaktionen jag får av honom, där är garderobsdörren. Drar upp i världens fart, hur jag hinner fånga den med armen. Och det var det läskigaste jag har varit med om. Liksom bara, oj, det kunde så det är någonting du verkligen ser precis framför dig? Liksom. Ja, där, precis där stannar den. Och den garderoben öppnade av sig själv flera gånger. Vi till och med provade att sätta silvertejp. Men då hörde man liksom, ja, när tejpen går uppåt. Och det var ingenting som drog bakom liksom någon vind? Ingenting. Informationen jag har fått är att när folk går upp för trappan, det är då det tar stopp. De känner att det är som en vägg. Någonting är här. Och framförallt att de blir nedtryckta av en energi de känner är en större person. Och jag vill ju nu att vi ska gå in där och gå till botten. Varför är mannen där? Varför är han så arg? Och varför vill han skada andra människor? På kvällen, vi ligger och sover. Jag låg och sov i underplanket på våningssängen. Så jag låg längst ner. På kvällen hör tjejkompisen att dörren går upp. Hon ser att det kommer någon in som går fram till alla oss i sängarna. Sen stannar han och tittar på mig och sen tar han grepp på mig. Och jag drömmer samtidigt att han stryper mig. Och ja, får ingen luft. Jag får ju panik, så sen är plötsligt när jag sätter mig upp så försvinner mannen och dörren smälls igen. Så du vaknar av att du blir strypt liksom? Ja, och jag hade märken så här av händer också. Åh herregud. Åh jävlar. Ja. Ja. Jag har ju funderat lite på backstoryn kring vandrarhemmet med den här mannen. Och det är ju framförallt kvinnor som har upplevt de här fenomenen med stryptagen. Och man blir lite orolig för Jonna. Kommer hon vara ett target i gruppen i sådana fall? Det här är det värsta jag varit med om. Det är många som säger det just det här vandrarhemmet. Och det är därför jag så gärna vill dit liksom. Ja. För jag vill verkligen få något bevis. Här kommer du få saker, men jag varnar dig. Det är inte roligt. Jag är här för att få en jävla kick. Och jag går ändå in skeptisk. Jag är fortfarande skeptisk. Men, fan, jag vill ha ett bevis. Jag vill känna det här stryptaget. Känna att jag liksom blir blå och knappt får luft. Nej, vi får försöka tänka på det du sa. Men tack så mycket att du ville ta dig tid och prata med oss lite. Verkligen. Ja, det är absolut ingen fara. Och sen får du ha en superbra dag. Hejdå. Hejdå. Verkligen, hon verkar ju skärrad på riktigt alltså. Ja. Jag kommer ju provocera ändå, det kan jo, jag säga. Men kan vi inte lova varandra att gå in först och bara känna av och inte bara gå in och bara säga. Ja, men det gör jag ju alltid. Jag går ju alltid in och känner av. Det är inte så att jag öppnar dörren och börjar sparka ner ett bord och bara, vad fan är men alltså, du? Vi måste verkligen, för är det så? Alltså vi kan ju ändå inte riskera alltså varandras hälsa liksom. Nej, det kommer jag ju inte göra. Jävla många som har varnat mig nu. Mm. Jag vill ju känna av husen först. Är det så att jag känner asmycket när jag går in från första stund, då är det klart att jag inte ställer mig bara, ta mig då! Och bara liksom, gör värsta grejen av det. Utan jag får ju känna av först. För att, alltså kommer det knivar och flyger mot en, vad ska jag göra då? Har du tömt all fika nu eller? Det fanns inte så mycket, det fanns godis och sånt, men jag vill inte ha det. Ubbesäken? Alltså hon sa att hon kunde lösa bullar, men jag sket i den då. Vi har haft två intervjuer, om man kan säga. Och vi hade en via videolänk. Och det var väl faktiskt mest intressant, för hon var väldigt skärrad. Alltså. Förutom ett rejält stryptag så hade en garderobstör liksom gått upp flera gånger. Och de har till och med satt med silvertejp.
Och där är väl lite skeptisk med oss ifall det är vind eller något. Så där får vi se, men det är ändå intressant. Sen var det som klor som hade gått i trappen. Det var liksom inte steg, utan man hörde så här, ja, men som tassar liksom. Det är ju superintressant. Mm. Tänker på samma sak också. Det är ju så här, många känner inte till det. Vi har pratat om det innan lite kort bara. Men att det har skett ett dödsfall i huset. Mm. Och personen som dog nere i entrén där, hon hade också hundar. Så jag tänker nu prata om klor, att det låter som djur som går. Okej, nu. Det var jätteintressant. Wow. Så jag tycker vi sticker bort lite nu. Mm. Gör det. Gör vi. Kör vi. Grymt. Idag känner jag bara att nu har vi vandrarhemmet. Vi har prästgården igen. Alltså idag ska det verkligen hända någonting. Jag vill ju vara så modig jag bara kan. Jag vill ju verkligen alltså utmana för att verkligen ta reda på, är det någonting här? Finns det någonting överhuvudtaget? Skeptiker eller inte skeptiker, det är skitsamma vem jag är. Jag vill bara gå in där och hitta bevis för om någonting existerar. Jag ska ha bevis. Jag kommer inte att ge mig. Om man är skeptiker eller sökare så är det definitivt här i Borgvattnet som bevis på paranormal aktivitet finns. Det räcker med att bara komma in här så fattar man att man har kommit fram. Du behöver ingen GPS liksom för att hitta till ställena. Det är superläskigt och det är verkligen helt, alltså, helt stilla. Allting är bara stilla här. Ska jag vara ärlig så bör ju Tony och Niklas, som har enorm respekt för det här och en stor rädsla också för vandrarhemmet, de bör nog vara lite oroliga. För att jag kommer gå in här och röra om bland energierna. Jag kommer att provocera. Jag kommer att se till att någonting händer. Jag är väldigt exalterad inför i natt, men däremot så känner jag en viss bävan och oro för alla andra. Det finns någonting här som inte att leka med. Jag tycker att det är intressant den här gången just för att vi har två olika hus. Här är prästgården, här är kyrkogården och här är vandrarhemmet. Är det här alla präster som har bott här alltså? Precis. Det är en jävla massa. Jag började redan 1876. Sista fram till var ju andra världskrigets slut där, 1945. Så är prästen Erik Lindgren, det är ju hans sista där. Det var han som blev puttad ur gungstolen. Det var ju där allting började egentligen. Vart står den? Rakt fram. Rakt in här. Ja, där är den ju. Tror fan att han ramlar ur den här. Det är ju världens gung. Det är ju som en jävla katapultstol nästan. Tar du bra gung, då sticker du iväg nästan. Det där är ju spegeln. Mm, ja. Den här är ju människosätt gestalter i, eller? Det är många som berättar om det när man står här. Framförallt när det är på natten. Och så att de ser ansikten och gestalter i spegeln. Jag känner väldigt obehag när jag är. Gör du det? Ja. Jag vill ju testa anden i glaset här och vilken punkt i huset är den starkaste, tror ni? Men varför inte testa det kanske i det nya rummet? Ja. Har du sett hur det ser ut i nya? Nej, är det här är nya nu. Så i det här rummet, helt nytt, inte, vi har inte ens rutt rätt där själv. Nej, inte rätt. Nej, det enda vi har hört, vi har hört knackningar från den här dörren. Och de säger att det här är ett av de viktigaste rummen i prästgården. För det här var lite grann en mottagning för där prästen hade med folk som kom till igen. Det här de satt och lastade av egentligen. Folk, vad de fick prata med prästen. Man känner ju lite ischel i huset, men jag tror ju det är mycket golvet. Mm. Här känner jag ju rejält liksom hur det sviktar.
Jag kan tänka mig att det är en ganska ojämn grund. Ja, det är en gammal gård. Och det är ja. Ju, den har några år på nacken. Så att... Men jag är ju intresserad av vandrarhemmet där uppe. Så jag skulle vilja ta med dig, Jonna, upp. Mm. Så jag tänker att vi bara helt bara går in där och ser vad vi känner. Mm. Ja, jag är på. Ja, jag är ju taggad. Ni säger ju att det är så otroligt starkt även på dagtid att man kan känna av. Det kan man göra. Men vad säger du? Ska vi sticka upp? Drar vi. Jag kan säga så här, Jocke. Att vandrarhemmet, det är det enda stället i hela min karriär som jag verkligen har bävat för att gå in i själv. Det gör mig ännu mer taggad. Det är bra. Lycka till. Vi hörs om en stund. Ja. Vandrarhemmet är jättemycket mörkare energi. Och jag upplever det nästan som hotfullt när jag var här sist. Åh jävlar, alltså jag känner, alltså när jag ser huset. Vad känner du? Det ser ont ut. Om jag var 80% skeptiker förra säsongen så kanske det har gått ner till 50-50. Jag tror på något sätt att det inte existerar. Men jag tror också på något sätt att det är någonting som existerar. Det kanske inte är andar, det kanske bara är någon energi. Alltså, det kan vara vad fan som helst rent ut sagt. Och jag vill veta vad det är för något. Det stör mig. I första anblick ser det ut som ett vanligt hus. Alltså. Så här, när jag ser det här. Men när man kom från vägen upp på så huset, då kändes det i magen. Skeptiker eller inte skeptiker, det är skitsamma vem jag är. Jag vill bara gå in där och hitta bevis för om någonting existerar. Är du beredd? Ja, jag tror det. Då kör vi. Jag har ingen aning om hur det här huset ser ut eller vart. Men fan vad högt i tak det var, för det var ett gammalt hus, eller? Ja, det var det faktiskt. Här har vi alltså ett gammalt kök. Jag hade inte förväntat mig att det skulle se ut så här. Nej. Det ser ju väldigt normalt ut, liksom som ett gammalt hus, liksom. Det är som en liten fräschare sommarstuga. Vänta lite, Jonna. Din mygga försvann. Men det blev ett problem, eller var det batteriet? Eller började det strula? Det började strula. Det började strula. Ja. Strula? 5, 6, 6, 5, 2, 5. Är det mottagningen, eller? Jag vet inte. Var det direkt var när vi kom in här? Ja. Direkt när vi kom in här? Ja, när vi kom in här. Vi går in i huset, det första rummet vi går in i, då är det min mygga som strular. Typiskt att det är Jonas mygga som strular. De har ju sagt att mannen inte gillar kvinnor ju. Ja, vad fan ni. Alltså det var väldigt påtagligt att precis när vi stod här utanför. Vi kom in och lägger mobilen så märker jag att Jonas mygga börjar strula. Alltså det här har hänt en enda gång innan. Det känns konstigt när vi är liksom ändå 5 personer här inne. Men det är mig, det händer. Vem som än är i det här huset, jag är inte rädd för dig och jag kommer stanna här och jag kommer provocera dig. Ska vi gå vidare till rosa rummet då? Yes. Jag har dragits till det här rummet hela tiden. Mm. Jag vet. Alltså flera gånger. Jag har suttit här nu. Alltså... Ja, det har jag gjort faktiskt. Ja. Det är något lugn här inne. Ja. Sen har vi den historien om hon som blev begravd där ute. Precis. En litet barn. Prästen gjorde pigan gravid och sen sägs det att han tog ihjäl barnet och att det begravdes i hörnet här. Oj. Okej, så prästen är ond. Jag blev nästan yr när jag sa det där. Här är expedition. Och det många vittnar om här egentligen, det är väl framförallt att de hör steg. Förlåt att jag stör, jag blev så här... Jag känner också. Jag tappar väldigt mycket energi. Ja, Andreas blev... Jag blev yr, kändes som att det var full när jag gick här. Okay. Alltså efter att jag sa det där med prästen hela vägen in här och bara satt mig jätteyr. Jag tror vi alla tre känner, för jag hade varit tvungen att luta mot väggen. Ja, jag skulle precis säga en sort världens harkling. Ja, men jag känner mig seg nu och bara så allmänt energilös. Jag kände bara, jag måste luta mot väggen. Ja, samma här. Så jag behöver lite vatten, alltså. Jag känner mig så här nere typ. Vill du att jag springer och hämtar? Ja, gärna. Ja. Jag frågade bara om prästen var ond. Och sen bara tappade jag hela min energi. Och jag kunde inte lyssna när Tony pratade.
Jag fick knappt in någonting i mitt huvud vad han sa. Tom. Jag känner mig tom. Ja, kompis. Tack snälla. Var det bättre? Nej, jag känner mig jättenere här. Mm. Tom typ och... Det känns bara jättekonstigt. Alltså jag... Allt känns konstigt. Jag blir jätteyr och känner att jag är typ svimfärdig. Det är inte bara goda energier här liksom. Det är... Ja, vi får se vad som händer. Jag fick svinont i huvudet nu också. Det är som att jag är dränerad alltså. Jag är helt kaklig här. Jag vet inte om jag har ätit dåligt. Idag har jag både ätit frukost och ätit middag. Men just nu är det så pass illa att jag bara vill gå och lägga mig. Alltså jag klarar knappt att stå upp just nu. Blir bättre? Nej, men faktiskt inte. Men ska vi försöka gå till övervåningen då? Mm. Här har ju jättemånga känt att de knappt kan gå upp. Liksom att de blir nedtryckta av en man. De känner sig så här små. Känner du något? Här mår jag fan illa. Jag känner mig helt alltså, orkeslös. Alltså, jag blir bara skakigare och skakigare. Han kanske tar din energi för att... Här måste ju vara skrubben. Vad är det? Sluta skräm mig! Men det var ju du som skrämdes. Ja, jag tyckte att det var jävligt läskigt att det stod en stol där som att någon ska sitta där. Vad fan, Jonna! Det ser ut som bara så här, kom och sätt dig här. Det är ju den här dörren som vittnet måste ha menat som de tejpade igen. Den garderoben öppnade av sig själv flera gånger. Vi till och med provade att sätta silvertejp. Men då hörde man liksom ja, när tejpen går upp om. Jag tycker vi stänger den. Där ska vi ju vara ikväll i alla fall. Mm, kan det vara. Och här måste det vara att hon sov då, vittnet. Förlåt Laxton, men nu kommer jag välta ner en tavla här. Nej, nej, nej. Tänk om den där var jättegammal och svindyr. Jag läser att om det paranormala existerar så gillar det inte när man flyttar om saker. Så jag tänker flytta lite grejer tills vi kommer tillbaka ikväll. Och se om det blir någon reaktion på det här. Jag tar en bild på det här rummet nu. Mm, ta härifrån då, så du får med allt. För att kunna se om någonting har ändrat sig här. What? Kameran bara ramlade isär. Jag flyttade om allt i rummet och gjorde kaos. Jag vippade en tavla, jag har rivit i sängen. Och strax efter det så går alltså kameran sönder och bara trillar isär. Alltså det var som att någon bara drog ut alla sprintar, allt bara rasade isär. Det har aldrig hänt förut. Ever. Framförallt inte på en... Alltså jag drog ju åt den här innan vi började filma. Det är myggor, ljud, det är blodtrycksfallet jag känner och darrigheten och hög puls. Och det är tekniken som ramlar isär. Men det är någonting i mig som säger bara det kan fan inte vara en slump när det händer tre saker. Och jag vet inte vad det beror på. Ska vi börja i gråterskornas rum här? Jag kan säga när vi går upp för trappen i periferin in mot det här allrummet så ser jag en skepnad. Sen vet jag inte om det är den skepnaden som ni berättar om. Men sen när jag går upp för trappen så känner jag bara kalla kårar och det känns verkligen hotfullt. Så att jag tror att vi är inne på något spår att när Daniel pratar illa om den här då så kallade onda prästen, så är den här energin medveten om vad vi gör. Vad fan vad sjukt. Det är ju någon av oss eller någonting som provocerar en energi just nu ganska mycket. Det börjar kännas mer och mer obehagligt här alltså, i hela huset. Jag är inte nervös. Jag är ju här för att uppleva saker. Så jag kommer
gå så långt som man behöver gå, men ändå vara respektfull. Nu är vi ju i gula rummet. Och det här som Märta ska ha gått bort. Precis. Och det var faktiskt i det här rummet som Per sen faktiskt tog tillbaka henne från kyrkogården och hade hennes kropp i huset. Jag har en teori om prästgården och varför den är så hemsökt. Vi måste backa tillbaka ganska långt i tiden. Egentligen till en av de första prästfamiljerna som bor där, som drabbas av en djup, djup tragedi. Prästhustrun avlider i samband med en förlossning. Prästen, han blir så förkrossad av den här djupa förlusten. Så i sin sorg så åker han och gräver upp sin frus kropp och förvarar den inne på prästgården. Hennes kropp förblir där tills till och med byborna börjar känna doften av hennes lik. Och det traumat blev startskottet för den hemsökelse som vi känner av idag. Det blev en ackumulator som drar till sig mer och mer andar. Sen finns det någonting på den här platsen som jag inte riktigt har klurat ut än. Det är någonting annat som gör att energin och andarna tycks stanna här i hundratals år. Finns det någon här? Annars kommer vi gå tillbaka till prästgården nu. Och tänka vilken svag ande det var som bodde i det här huset. Jag har hört att du ska vara en stor, stark man. Kan du smälla igen dörren här eller något? Eller öppna den. Knacka i väggen, banka, stampa. Hörde ni inte? Nej, jag har ingenting. Duk, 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 duk. Du hör det? Jag hör det. Jag hör det inte. Sluta. Jo. Duk, duk, duk. Egentligen ska vi göra det här när det har mörknat, men det är så svårt att låta bli att söka kontakt. Egentligen ska vi bara titta igenom nu och se vad vi har att göra med ikväll. Man vill ju ändå kolla om man kan få kontakt. Ja, det är svårt att hålla sig. För att kunna ha någonting att jämföra med sen. Vi går tillbaka och... Det blir spännande att se om huset ändrar karaktär på kvällen när mörkret kommer. Nu kommer Jocke och Jonna här. Okej. Okay. Hur har det gått för er? Jag har jätteblodsockerfall alltså. Kom det här efter du var uppe i vandrarhemmet? Ja. Det kom där inne. Det kom där inne. För 20 minuter sedan kände mig jättedyr också. Alltså exakt sådär som du känner. Hände det här typ för en halvtimme sen? Ja, cirkus. Ja, det var exakt då jag blev yr också. Jag kunde knappt stå upp alltså. Är det okej? Okay? Du ser... Ja, du ser helt förstörd ut. Ja, jag mår bra. Vadå? Varför ser du så här då? Hur ser det ut? Hur då? Nej, det var bara mimiken i ditt ansikte såg ut som att... Du har sett typ en död människa eller något, ser det ut som. Efter att jag såg Jocke där och hur han betedde sig och att han var nere också som mig. Men alltså, det skrämmer mig när du kollar så där. Det var lite skrämmande. Men alltså, så här, vad är det här vandrarhemmet känt för? Alltså, vad hände där inne? Den man, säger de, som rör sig där. Väldigt ondskefull energi. Tagit stryptag på människor. Stampat, alltså sprungit i golvet så här. Kan du visa nu ungefär högt de här stegen som kommer åt? Det var ungefär så som du... Så här. Så högt? Ja. Jag trodde det var fysiskt en person som sprang mot mig. Jag trodde det var någon som hade gömt sig i garderoben och skulle attackera mig. Och det är de stegen jag vill dokumentera. Det är de jag vill ha. Ja, jag har tillräckligt nu alltså. Det känns ju helt klart som att någonting kommer hända ikväll. Helt klart. Alltså om jag har redan nu de här känslorna. Så vi får ge oss lite energi så kan ni börja sätta upp kameror och sånt. Ska vi. Jag är svintaggad på att mörkret ska komma nu så att jag får utreda det här vandrarhemmet. Och jag vill åt de här stegen som Niklas och de säger. De har ju hypat upp det här till skyarna för mig. De har sagt att det här är det värsta stället på jorden typ. Upp till bevis säger jag. Tiltas lite åt din höger.
Det jag gör nu är att jag ber Tony dra igång de sista kamerorna här, för vi håller på att sätta i ordning hela övervakningen för själva prästgården här. Och vi sitter här nu i en så kallad sambandscentral. Vi har vår övervakning här och sen har vi alla våra instrument vi kommer använda i natt placerade i den här byggnaden. Det viktigaste för oss nu med att sätta ut kamerorna här, det är att vi kommer ha ljud på allihopa. Vi kommer ta ljud från allting. Vi kommer sätta dem så de nästan korsar varandra också, så vi kan täcka så mycket som möjligt av alla rummen här. Sen när Tony aktiverar de här kamerorna så kommer vi se också hur det ser ut. Vi har hela övervåningen på den övre delen och den nedre våningen på den nedre delen. På bilden är. En gång till. Fick du någon störning på walk-in nyss? Nej, det måste bara du haft. Det känns som att någon är efter mig. Ja, men det känns som att någon hakar på mig hela tiden. Den connectar nu så du vet. Det funkar. Jag kollar ljudet på sista där också. Sen kommer du över. Jag sover i vandrarhemmet, tänkte jag. Okay. Och jag vill gärna ha med mig Niklas. För det känns som att energin som finns där, om det finns en energi, kan vara väldigt riktad mot oss. Det har hänt saker runt honom tidigare. Mm. Och det händer saker när jag provocerade. Så jag känner kanske att jag och Niklas ska sova själva där uppe. Ja, och vi andra sover här då? Ja. Ja, du har sovsäkert. Får du rymma på det? Mm. Ja, alltså jag sover bara någonstans här typ. Hur mår du nu då? Jo, alltså... Jag mår bättre nu redan. Jag mår redan. Bra, jag är bara lite seg nu. Jag mår mycket bättre, men det var när jag var i vandrarhemmet. Och det satte i ett tag efter jag gick ut därifrån. Nu börjar jag få upp energin. Och det är jättekonstigt, för jag har inte direkt ätit någonting. Ja, du skrämde upp mig rejält när du kom upp där alltså, med den blicken. Så jag läskig ut? Ja, för fan. Och så håller du på och vinglar. Håller på att slå i... Ja, men du vet att benen är verkligen så här. Att de svaga. Nästa, ja, svaga ben. Och nu är ju Andreas i vandrarhemmet själv. Och kommer han och berätta att han att det har hänt samma sak med honom. Då vet du fan. Alltså, då funderar jag på att ta bilen och åka hem. Då var det dags för min egna lilla rundvandring här. Jag ser knalla längs en skogsväg nu förbi kyrkogården till vandrarhemmet. Och det är väl en runda som jag inte ser jättemycket fram emot att gå. Instinkterna bara ropar, gå inte dit. På vänster hand har jag kyrkogården. Borta är prästgården. Och det är dit jag ska. Det är att ungefär där jag står nu, mitt emellan husen, här känns det som att jag kliver in i en bubbla. Jag är inte välkommen. Åh, fy fan. Åh. Åh, jag knottas över hela kroppen här. Och det är inte den kalla vinden. Absolut inte, utan det är satan. Jag börjar få ganska ont i kroppen också. Det kändes precis som att det var någon som tittade ut från fönstret där uppe till vänster. Precis när jag passerar ut från köket och in i det här rummet så får jag fruktansvärt ont i höger armbåge. Jag plockar upp den här energin från en man. Det är ganska sällan som jag känner mig riktigt liten. Jag är van att vara längst i rummet. Men när jag går in i vandrarhemmet så blir jag 5 år gammal igen. Varenda liten nerv är på helspänn. Jag ska ta och gå upp nu. Det känns som att den eller de som finns kvar i huset är där uppe. Det känns som att energierna akklimatiserar sig. Det kommer hända någonting här inne, om det är nu eller om det är senare i natt. Jag känner en riktig yrsel här i trappan. Som att jag verkligen behöver käka någonting eller jag behöver fylla på med någonting. Vet du, man reser sig upp för fort.
Shit, jag måste nästan sätta den här en stund. Här är vi en KT-mätare och en EMF-mätare. Används egentligen av olika hantverkare för att kunna mäta ström eller elektromagnetisk fält. Det gäller att man stänger av allting som har eventuellt läckande ström. Det här är ju ett naturligt fält, men ni ser också att den avtar med avståndet. Ju närmare det kommer, ju starkare blir fältet. Men ni ser ungefär en 40 cm ifrån så har det avtagit det fältet. Här har vi en som kallas för Paranormal REM-pack. Så om någonting kommer nära här av massa så ser ni att en lampa börjar lysa. Och ju närmare man kommer desto mer lampor lyser. Och här är ju full kontakt egentligen. Så här kan man få en kommunikation också. Väldigt enkel att använda. Och den här ska ju bara stå egentligen och på ett aktivt ställe där man tror att man kan få bra kontakt. Den här blir intressant att testa. Det här, vad vi får igenom på den här, det kan jag inte svara för. Den är så jävla ny och det kommer bli väldigt intressant att köra den här. Vi har testat en annan sak som heter Spirit Box. Och genom de här så har vi alltså, vi scannar genom FM och AM-bruset som finns runt omkring oss. Och i det här bruset som finns mellan radiokanalerna, för det här scannar väldigt, väldigt fort. Vi kan välja olika hastigheter. Och då brusar vi genom en radiokanal till exempel. Det kommer vi höra genom att den kanske klickar till eller någonting. Men det är mellan här. Vi kanske kan höra rösterna från andra sidan. Då hör vi alltså de originalrösterna från energierna som går i rummen. Vi säger kanske i pressgården hör vi en kvinna. Vi kanske uppe i vandrarhemmet hör en man eller någonting. Så kommer vi verkligen höra i deras röster där. Och då förmedla precis vad de vill säga till oss. Vi har fått igenom olika saker på den här. Tonys namn har vi fått igenom den här. När vi var här i pressgården. Så de vet ju om vem Tony är. Vi kommer använda ett antal sådana här också. Periscope 360. Väldigt enkel att använda. För den här går på statiska fält. Den aktiverar man bara med hjälp av ett tryckknapp så. Och då är den igång. Och det är så att om det kommer in ett statiskt laddat fält så kommer den visa var fältet kommer in. Med de här lamporna. Och man kan också be energin då att vandra åt något håll. PMBN, det här är ju en utrustning som vi själva har tillverkat tillsammans med en svensk ingenjör. Som är egentligen totalt skeptisk i det vi gör. Så det är extra kul att han har byggt den här åt oss. Den här skickar ut ett ultraljud här framme. Och på den så har vi en liten retrodosa med en liten melodi. Så man sätter den oftast på en stol eller på en bord riktad mot en vägg, ett fast värde. Den skickar ut ultraljudet och skickar tillbaka. Och då har den mätt avståndet egentligen. Så att det är när man passerar den här, det är då den börjar spela i så fall. Så jag kan visa hur den fungerar då. Så man ställer den, man kan ju, vi brukar ofta ha den liggande, men vi kan prova att ha den stående också. Aktivera den, då kommer den kalibrera och hämta värdet från taket i det här fallet då. Spelar. Och om då någonting passerar. Snabbt. Oftast börjar det så där. Och om man ber energin som är i rummet, kan du stanna kvar? Kan du passera? Den här kan ju inte gå igång om det inte är någonting som är framför den. Så att den måste bryta det här värdet. För att börja spela helt enkelt. Så mina förväntningar är för den här kvällen. Jag hoppas verkligen att den nya location, att vandra hemmet, kommer erbjuda någonting annorlunda, något som vi inte har sett innan. Man hoppas ju alltid att någon ska flytta på sig eller se en gestalt, och det är ju ibland kanske att hoppas för mycket. Men jag tror faktiskt, ska det hända så skulle det kunna hända på vandrarhemmet. Vem eller vad den var så har jag släppt. Känner mig mycket, mycket piggare. Okej. Det som händer här är att jag får kontakt med en man. Han är ungefär så här mot mig. Han är betydligt längre, tyngre. Det är inte första gången jag har träffat på den här mannen. När jag var här tidigare i februari så träffades vi. Jag har ingen trevlig ande, långt ifrån. Här inne får jag riktigt kalla kårar.
Jag hör hur någon andas här inne. Det är någon som inte gillar oordning. Jag tror att det är mannen. Och shit, han är på väg här. Om jag misstänker att Jocke kanske har varit här och röjt runt. Åh gud, han är på väg hit. Han är inte glad. Om du är här, gör ett ljud, öppna en dörr, visa mig att du är här. Om du är kvar här, gör ett ljud, så jag vet att du är kvar här. Det känns precis som att någon var här inne. Där var någonting. Det var någonting utanför dörren precis. Hallå, är det någon här? Såg du något? Det kommer bli värre i huset här under natten. Det här är bara början. Han är riktigt, riktigt sur. Jag vet inte varför. Men det tänker jag ta reda på. Vi ställer den i låsrummet, för där har vi haft tidigare utslag på dem. Ja, precis. Men lägg den i linje så vi fångar på kameran i så fall där. Mm. Så placerar den då. Nu är det bara det sista kvar egentligen. Jag och Niklas ska ju placera ut de sista utrustningarna, rikta in kamerorna så att allting är perfekt inför kvällen och natten. Sen är det bara att sätta igång och köra. Det kommer bli riktigt, riktigt spännande. Jag känner en dragningskraft till vandrarhemmet typ. Ja. Jag är inte intresserad av att vara här. Det är hallå. Hallå. Tja. Mår ni bra? Ja, jag sa precis att jag känner typ en dragningskraft till vandrarhemmet. Jag vet inte om det är att jag är mer taggad på det, men jag känner inget intresse av att vara i pressgården. Jag vill bara upp dit. Jag känner ju tvärtom just nu efter jag varit uppe själv där nu. Men samtidigt vill jag tillbaka dit och ta med all utrustning. Hur menar du med den delen att du inte vill tillbaka dit? Och var det någonting du upplevde? Det första jag känner när jag kommer in, det är ju en ska man säga, tydliga signaler på närvaro. Och jag dras upp i huset direkt. Jag känner egentligen inte speciellt mycket på undervåningen när jag är där. Jag får ju se den här mannen fysiskt. Jag står i ett rum, har kommunikation så här. Och han är svinförbannad. Sen ser jag genom dörrglipan hur det är någon som går förbi. Och jag var helt övertygad om att nej, men nu måste det vara någon från teamet som är här för att hämta mig. För att det har hänt någonting där nere i pressgården. Och så är ingen där. Så jag är fortfarande riktigt skakig efter det. Jag var ju tvungen att sätta mig ner i trappen där. På vägen upp. Jag var ju helt dränerad. Ja, men som ett asplöv typ. Precis. Ja, men så kände jag också flera gånger. Att fan, jag klarar knappt av att stå. Precis som innan man håller på och svimmar. Så ja, som att man känner hur man var. Exakt så. Och det var inte över på ett par sekunder. Jag var inte tvungen att sätta mig ner. Jag kände mig mer eller mindre utknuffad i huset. Jag fick en knuff i trappen. Och jag hade ganska bråttom därifrån. Så att på riktigt. När vi går i trappor och eller om vi är liksom att man kan bli omkullknuffad, var uppmärksam, och i synnerhet du, Jocke. Det här kan bli ett av de värsta ställena, lite så känns det. Jag hoppas det. Jag hoppas verkligen det. Min största oro för natten, det är att det är någon som kommer göra sig illa och att det är någon som kommer börja må väldigt dåligt. Och sen tror jag att vi kommer få se en knuff eller någonting som ser nästan ut som en olycka. Det kommer att äga rum vid vandrarhemmet. Jag vill inte skrämma upp dig och Daniel nu, men vi har fått ett meddelande från vittnet via Facebook. Och det står, hon hörde av sig till då Jonas, producenten. Nej. Hej Jonas, låter kanske konstigt detta, men Daniel och Jonna får ni ha ett extra öga på under kvällens utredning. Fick fram ur en dröm
och min pendel att de kommer bli påverkade ikväll, speciellt runt trappen på övervåningen. Så hon berättade det hon drömde i natt till vad som kommer hända? Ja, såklart. Ja, vi får väl bara tänka på det här. Jag vet inte om jag tror henne, men det är värt att hålla ett extra öga. Vad är det? Alltså, du ser livrädd. Men vad fan, jag vet. Jag har ju sagt innan, jag vet att det kommer hända mig någonting. Idag? Det har redan börjat hända grejer och det kommer bara bli värre och värre. Jag vet hur det är. Jag vet det, så jag känner sånt på mig. Du är så stingslig. Jävligt stingslig. Men är du beredd nu? Vi släcker ner nu och sen försöker vi starta igång. Håller vi lite extra koll på varandra? Yes. Och alla, är det någonting någon känner så säger man det. Ja. Yes. Bra. Bra. Att få stå på den här platsen som är rankad 10 topp, världens mest hemsökta platser och hus, gör mig tudelad. Som medium så är det jättespännande. På ett personligt plan så är jag lite kluven. För att det är, man ska aldrig gå in på en plats där man kan göra sig illa. Och vi är väldigt, väldigt nära en plats här där vi kan göra oss illa på. Jag är ju ensam här uppe nu. De andra har inte kommit upp än. Jag tänker att jag försöker provocera igång något direkt, känner jag. Kan du komma och ge utslag på REM-podden framför mig? Oh! Holy fuck! Är det kontakt? Skojar du eller? Jag är inte ens i närheten utav den. Oh, här var det kallt. Känner... Kan du göra det där en gång till? Tack. Det är svinkallt här nu. Freezing. Gör det där igen! Vad säger ni nu? Alltså, det där är sjukt. Är du arg på mig? Ja, kolla. Skojar du eller? Jag tror jag är någon som driver. Jag kan säga under alla våra utredningar så har jag aldrig kunnat prata med en REM-podd. Vi hinner inte mer än att komma upp på övervåningen innan någonting tar kontakt med mig. Och i mitt huvud är det ju solklart, det här är ju ett prank. Är inte det en riktig säsong utav spökjakt? Är det här en prank liksom åt mig? Så jag börjar misstänka alla runt omkring. Kan alla hålla upp händerna? Jag vill se att ingen gör någonting skumt. Även ljudtekniker, jag vill se alla. Niklas, vad är det som händer? Jag vet inte. Det är det som är så jävla sjukt, jag fattar inte. Ställ en fråga till. Vill du prata med Niklas? Vill du prata med Andreas? Vill du prata med mig? Du är helt i chock, jag ser i dina ögon. Jag sätter mig här i soffan nu, är det okej? Okay? Du är helt, alltså du är ju typ paralyserad. Det är ganska konfunderande. Jag har aldrig haft sån här kommunikation på en REM-pod. Som att svara så här. Här snackar vi nu dialog nästan. Så jag vet i fasen vad som försiggår. Om Jocke har dragit med sig någon slags energi eller inte, det vet jag inte. Har du någonsin sett sån här kommunikation? Nej, absolut inte. Alltså, jag har haft lite grann, men inte så här många frågor. Ja, det är så riktat mot mig också. Ja, det kan man ju lugnt säga. Fråga någonting om vandrarhemmet. Är det du som rör dig på vandrarhemmet? Det är inte jag. Den här sortens kontakt är väldigt ovanlig. Och när jag säger ovanlig så baserar det på tusentals besök som jag har gjort som medium hemma hos privatpersoner. Jag har besökt några av Europas och världens mest hemsökta platser och hus. Och
sånt här ser man inte varje gång. Absolut. Det är väldigt ovanligt. Jesus. Nu är den ju på. Nu är det. Kan du backa en gång? Backa! Backa! Jag ska bara visa för er som tittar. Här måste jag vara innan. Här. Och för att alla, då måste du vara här. Så här nära måste du vara för att ge det här utslaget. Jesus Christ. Han kommer ju suga slut på batteriet. Ja, nu är du... Den är snart flyger den där. Är du mannen i vandrarhemmet? Upp till rött. Är rött den starkaste? Det är typ det. Frågan om vi ska vi köra connecten och se om vi kan mappa upp den här mannen? Ja, jag går och hämtar den. Jag kan gå. Jag måste skruva. Jag har rysningar upp i hela nacken alltså. Jag har aldrig varit med om att jag har kunnat i stort sett prata med en REM-pod. Och det är ju i stort sett att den svarar mig när jag pratar. Är connecten igång, Niklas? Ja. Connecten som den kallas, den funkar på så sätt. Den skickar ut IR-punkter mot en vägg till exempel. Och är det att jag går in i bild, ja, då mappas jag upp som en grön streckgubbe. Och kommer någonting annat in i bild, ja, då kommer det också mappas upp. Så nu kan få en uppmappning bredvid dig. Är du med mig här inne nu? Ge mig en knuff eller ta ett stryptag på mig. Och ja, kommer det att hända, ja, då är det någonting annat som har kommit in. Troligtvis energi, ande, spöke. Jag utmanar dig att ta tag i min hals. Nu har vi en uppmappning till vänster om dig, Jocke. Precis där jag pekar. Och det är på golvet. Det är på golvet. Vi kryper på golvet. Din höger sida, Jocke. Det ser ut som att du kryper ett barn på din höger sida. Precis, är du ett barn? Pekar. Är du liten? Du borde känna det snart. Det är nog på benet ditt. Uppmärksam på höger sidan, Jocke. Ta tag i mitt ben. Ryck i mitt ben. Han är på väg upp på dig. Va? Han är, ja. Vänd dig. Är det här? För det är varmt. Här är det varmt. Han håller dig. Han försöker ta tag i din hand. Det är varmt här. Han försöker ta tag i din hand. Mitt ben är jättevarmt. Han är vid ditt ben. Han försöker ta tag i din hand. Det är ett barn. Det är ett barn. Han försöker ta din hand, Jocke. Ta min hand. Han rör vid dig, din axel. Han håller dig på axeln, nacken. Så du vet ju vad som kan hända. Det kan bli varmt. Han håller i luvan. Vad kan hända? Det kan bli varmt på nacken. Han håller på att röra vid din rygg, nacke typ. Framför dig. Nu rör han vid din mage. Kan du ge utslag på något instrument här om du är ett barn? Är du 3 år gammal? Är du 4 år gammal? Är du 5 år gammal? Är du 6 år gammal? Är du 12 år gammal? Är du säker på att det ens är ett barn och inget som utger sig för att vara ett barn? Det vet jag inte, för det börjar med att det låg på backen. Frågan är en kvinna eller man då? Jag får inte alls känslan av att det här är en snäll liksom, energi i ett barn. Jag får inte den känslan när jag sitter här. Hus som är hemsökta kan vara väldigt bedrägliga. En ande kan utge sig för att vara något oskyldigt barn och sen vara någonting helt, helt annat. Den här gestalten, den här skepnaden som mappas upp på Kinecten, vi vet inte om det faktiskt är ett barn. Niklas, paddan slocknade här. Va? Men är det skärmsläckare eller dog han? Lampan där fram till, IR-lampan slocknar. Jag slog igång den nu. Så den är bakom mig aktiverad. Mm. Nej, den är ju död. Den är stendöd. Jag vill ta reda den på... Den har suttit på laddning, va? Nej, men det här är... Är den död? Den har varit på laddning. Den har varit på laddning. Det är totalt dränerat batteri. Vi har batteri kvar till själva Kinect-sensorn. Men vi har inte någonting till surfplattan. Den är helt tom. Det är ju helt sjukt. Alltså när surfplattan dog, jag har satt dem på ladd. Jag vet att de ska hålla minst 2-3 timmar här inne. Det är inga problem. Det här tömmer ju batteriet på mindre än 5 minuter. Och då blir jag också så här, vad är det här? Rent logiskt så funkar det så här att när vi går in som grupp så behöver andarna ta energi för att kunna ackumulera tillbaka kommunikation.
Och alla vi släpper av oss lite energi, så de får ju sitta och käka lite grann som en buffé energin här. Och här ser vi elektroniken. Allting hämtas därifrån nu. Det betyder ju att någonting rejält kan hända. Nu har det ju sugit åt sig bra med energi i sådana fall. Plus, snart när inte de får där, då kommer någon av oss dräneras. Och det hände ju rundgången, alltså rundvandringen. Då tog de energi från 3 stycken samtidigt. Så där hörni, har vi med lite grejer. Mätare som vi brukar ha med oss. Tackar. Ja, nu vet ju hur de funkar. Men jag tänkte, ska vi börja känna lite grann vilka rum känner ni för att starta på så att säga? Ska vi ta kammaren? Direkt? Jag tycker vi gör det. Pang på! Ska vi testa kammaren? Det känns som att det här har vi aldrig varit riktigt. Nej, så det är där rummet som är mest spännande. Kammaren är ju det rummet som jag verkligen, verkligen vill undersöka nu. Just för att ingen annan har gjort det tidigare. Finns det ens någonting där eller är det typ ett onödigt rum? Att inte alls kanske händer någonting där. Man vet ju liksom inte i förväg. Är det okej att vi är här i det här rummet? Vill du att vi ska gå från det här rummet? Kan man få bikta sig här? Okej, bikta sig här, ja. Får de här mätarna gå upp? Vad fan? Du förstår, nu är någonting väldigt nära antennen. Alltså när vi kommer in här och jag tycker det börjar ganska snabbt. Om man tittar bara på utrustningen, REM-podden, hur den beter sig. Hur den med starka indikationer visar att någonting är väldigt, väldigt nära. Att någonting är vid antennen och på kommando egentligen svarar oss flera gånger. Det är som att man håller på att dränera ut hela batteriet på den. Sluta! Men snälla. Det är så fort du gör någonting så är det som att den reagerar på någonting. Det känns som att den bara vill avbryta dig hela tiden. Ja. Fan, det var länge sedan jag såg det här. Det alltså. Är ganska intressant att du kommunicerar med det på det sättet. Ja. Fortsätt ta min energi. Hörde ni inte? Var det? Jag hörde ju som... Det lät som en morgning i mina... Oh my god, nu får jag typ lite panik. Jag hörde det till och med hit. Jag trodde att det var någon av er som gjorde det så här. Morrande ljud. Alltså det är typ bland det läskigaste jag någonsin har hört på en av de här utredningarna överhuvudtaget. Det här var det sjukaste ljudet ever. Men alltså, det där är inspelat eller? Det är inspelat. Vad var det? Det här morrandet tyder ändå på att det är någonting mer aggressivt. Jag kan inte säga vad det är än, för vi vet inte riktigt. Det ska bli jättekul att lyssna igenom det och försöka analysera ännu mer sen. Men just det, de ljuden brukar vara specifika ljud för att det inte alltid är så trevliga aktiviteter och entiteter. Då är frågan, vad finns i det här rummet? Hörde du någonting? Ja, jag hörde. Alltså jävlar. Är den där på? Nej inte, men jag tänkte vi ska köra kommunikation. På den också då, se om vi får den. Åh, jag ryser hela kroppen. Säg ditt namn högt en gång, ditt för- och efternamn. Se till om ni ser någonting i speglar eller något. Eller i rutorna eller någonting. Shit! Hörde du? Det var ett skratt. Shit! Det där har jag aldrig hört förut. Det där var ett... Det där har aldrig... Det? Kolla vätten också, det är det. Fan, jag ryser på hela kroppen. Jag ryser också. Alltså. Shit! Hörde du? Ett skratt. Det här är sjukt alltså. Men ska vi bara gå till ett annat rum och se om det är lite starkare någon annanstans? Får vi gå härifrån? Ja, då går vi nu då. Också en ljus. Är kvar. Den vill inte att vi ska gå nu, Anna. Öka upp den där en gång. Bara innan vi går. Bara starta upp den där en gång. Jag kan. Vänta. Prata med oss. Det är en kvinna nu. Säg någonting, annars kommer jag göra massa ljud där. Daniel. Hörde du? Ja. Daniel. Hörde ni det? Var jäkla tydligt. Daniel. Ja, jag är här.
Jag tycker det är helt sjukt att jag hör mitt namn. Jag trodde aldrig jag skulle kunna höra mitt egna namn via de här... Nej, sjukt. Vad vill du, Daniel? Du gillar inte när Daniel gör sådär. Jag kommer göra massa ljud här tills du börjar prata med oss. Så att du vet, jag kommer ta den här tavlan här nu också. Nu tar jag den här tavlan. Rött. Jag tar den här tavlan. Rött, grönt. Jag tar boken. Jag tar din favoritbok. Gå. Jag går nu med boken härifrån. Vi vill bara veta ditt namn en gång. Kan du säga det högt och tydligt? Li. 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 Vill du ha den här boken? Jag kommer tappa boken. Nej, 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 nej. Det kan du inte göra. Den är jätte jag ska gammal. Inte göra. Nu har du avslöjat för den. Nu är det bra, kört. Det är bra när du mår om grejerna där. Okej, jag lämnar tillbaka boken. Ska du pranka honom? Nej, jag ska lämna tillbaka den. Alltså jag känner så här, det känns som att vi får inte direkt några bra svar nu. Nej, du hade inte pratat med oss. Men ska vi bara gå till ett annat rum och se om det är lite starkare än någon annanstans? Vi lämnar det enkelt. Ja, men alltså kammaren är ju som sagt, det är ett helt nytt rum. Och jag är så pepp på att fortsätta utreda det här, för jag måste gå till botten med vem finns där? Det vi kommer göra nu, det är helt enkelt att jag kommer köra spiritbox, samma som Tony kör. Men han har en extern högtalare. Jag kommer köra med hörlurar. Jag kommer ha så högt så jag kommer inte höra era frågor. Plus att jag kommer stå med ryggen emot er. Så när ni ställer frågorna kommer jag inte se era munnar, jag kommer inte höra. Men jag kommer säga rakt ut vad jag får igenom. Så får vi se om det stämmer överens med era frågor. Så jag bombar på den här. Så ni får klacka mig på axeln om det är något som händer. Mm. Yes. Jag kan börja. Mm. Vad vill du mig? Bort. Varför ska jag gå bort? Gå från rummet, Anders. Vill du att jag går ut i rummet? Vill du skada oss? Därför. Vill du skada oss? Därför död. Död? Därför död. En. Kommer en här att dö? Kommer någon av oss att Nej. Dö ikväll? Jag väljer att köra en spiritbox-session där bara jag hör. För jag står med ryggen emot och jag låter bara spiritboxen tala till mig. Och när jag står där så säger jag bara det jag får i kommunikationen helt enkelt. Vad andra säger till mig. Ut med fler. Vill du att några lämnar rummet? Akta dig. Va? Akta dig. Vem ska akta sig? Akta er när ni går, sa han. Akta er när ni går. Går vart? Menar du till vandrarhemmet? Ramla ner. Det är precis det jag pratat om. Kommer du att knuffa oss i trappen? Vill du skada mig? Tyckte den sa vinden, men det lät som vind. Då sticker vi upp. Mm. Jag går upp mot vinden. Okej. Okay. Vill du gå själv eller vill du ha... Jag kan ta med mig kameraman. Mm. Dör. Här. Kommer jag att dö här? Dör här. Jag tror att andan menar att det är någon som har dött här. Har någon dött här där jag står? Har någon dött där Jocke står? Jag är. En litet barn sa jag är. En barnröst säger jag är. Är du här? Är du här vid mig? Jesus vad jag ryser. Ovanför. Kan du visa dig? Det är för helvete något som rör sig där uppe. Är det råttor där uppe? Ska jag kolla? Ja. Är det råttor här uppe, Niklas? Han hör inte.
Det är något som rörde sig här uppe. Vart såg du det? Där. Ni två, gå in. Ni två, gå in ni två. Han säger att ni ska gå in ditåt. Nu är det någon som försöker lura oss och rasa genom golvet. Det står ju ganska tydligt här. Han säger, rösten säger gå in, så rösten vill att ni ska fortsätta. Det är ju rasrisk alltså, vi får... Känns ju så det kommer hända en olycka. Var försiktiga för taket kan gå sönder. Han ramlar... Det är dags att ramla ner, han. Dags att ramla ner, säger rösten. Va? Men driver ni eller? Vad säger du, Jocke? Ja, men vi testar, men det låter helt... Det känns ju som någon sitter och hittar på där nere. Ja, men var försiktig. Upp för er. Annars ner. Alla. Fortsätt. Fortsätt, säger rösten. Fortsätt. Kom igen. Men vad fan driver ni med mig, eller? Fortsätt. Var försiktig, det är ju rasrisk på riktigt. Uppfattat. På riktigt så kanske den här spöket vill att ni ska ramla ner genom taket. Han är mörk. Han är mörk. Vad vill du oss? Paniken. En, det är fler. Paniken. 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 Det är helt sjukt. Gå. Jag har aldrig varit med om något liknande i hela mitt liv. Inte jag heller kan säga. Det är mycket som är... Vi brukar ju använda spiritboxen. Men jag är van vid att var femte minut så kanske du får igenom ett otydligt ord. Du kanske hör vad det är. Men här står Niklas och bara spottar ut sig ord. Ni vet en sak. Ni fyra vet en sak. Här är de. Niklas, ja? Har du någonsin fått så här tydliga svar? Att den pratar så här? Så, det jag säger bara vad den säger. Niklas, jo, men har du någonsin fått så här mycket svar? Nej, jag vet inte ens vad ni ställer för fråga. Jag bara svarar. Hur mår du? Jag mår bra, men det är så jävla påtagligt vissa grejer. Det känns när det kommer från sidan. Jag tror att jag har fått grina illa för att det inte flyttar på mig. Jag blir ju skeptisk, för jag har ju inte stått med lurarna och hört de där orden. Men självklart tror jag inte att Niklas ljuger. Men jag är ju sån här att jag vill bara mer bevis hela tiden. Men nu börjar vi ju gräva en historia. Och det tycker jag är så jävla spännande. Jag tänker så här, i och med att jag är skeptisk så vill jag ta på mig de här lurarna och se om jag kan få höra de här orden. För då vet jag ju. Hör du mig, Jocke? Säg något, Jocke, då. Joakim, jag vill bara berätta för dig att du är en riktig rövhatt. Han hör inte vad vi säger. Hjälp. Sa han nej? Hjälp. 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 Mm. Ah! Hjälp, ah. Mm. Han är här. Han är här. Är mannen från vandrarhemmet här? Nej. Hjälp. Är det kvinnan från vandrarhemmet? Oh, nej, alltså det här var fett läskigt alltså. Det är någon som skriker på hjälp. Alltså. Han är här. Hjälp, nej. Det är en kvinna. Det är som att någon försöker prata med mig. Inte på era frågor, utan... Ja, okej. Okay. Förmedla att de vill ha hjälp. Ja, det är, på hjälp. Det är som att det är två kvinnor som försöker förmedla att det är någon här som de är rädda för. Jag hör ända hit. Att ja, det låter som att någon blir mördad. Jag hör snacket ända hit. Det låter som att någon blir mördad. Men det lät som två kvinnor i nöd, typ. Och flera gånger, han är här. Kan det vara mannen från vandrarhemmet som är här? Absolut, det kan vara det. Kan en energi vara så stark att den tar sig därifrån ner hit? Absolut. Det tror jag säkert. För vi har en teori med att det är ett jävla stråk här upp. Härifrån, snett upp, nu vänster för oss helt enkelt, så är ju vandrarhemmet. Ja. Med en kyrkogård i Vänla. Ska vi gå in i rosa rummet då? Vänta lite, men det här känns ganska... En helt annan känsla än mot när jag var inne i kammaren. Mm, eller? Men det är ju verkligen så här tyst och lugnt. Det känns som att man är hemma hos någons farmor bara. Ja. Alltså att det liksom är... Jättelugnt. Ja. Vad säger du, Daniel?
Väldigt lugnt här alltså. Alltså jättelugnt. Alltså lite creepy typ. Ska vi byta rum då? Men vi känner in expeditionen också. Ja. Och se, ta med mätarna. Vi låter dem vara igång också. Vi provar att köra lite kommunikation för att se om ni hör någonting. Är den här inne så får man en helt annan feeling. Ja, en där alltså inne. En där inne, ja. Är någon som är med oss här? Carl. Sa han Carl? Carl. Vår ljudtekniker heter Carl. Just det. Vill du säga någonting till Carl? Är det din röst vi har hört tidigare i hörlurarna här? Bra. Ja. Ja. Är det din röst vi har hört? Det är jättemycket detta. Nu går den upp här med. Vi får ju faktiskt två namn. Daniel kom igenom väldigt tydligt och Carl. Helt otroligt att, att det kom igenom tyder ändå på en intelligens. Att det förstår att det är vi som är här. Den sa inte Joakim eller någon annan. Den sa faktiskt våra namn, vi som var här just då. Helt riktigt. Men myggorna har ju strulat. Och sen har det alltså kommit liksom morgningar i ljudet. Det har varit mycket så här, alltså med, och nu säger den liksom ljudteknikens namn. Ja, just det. Fan, det blir bara sjukare och sjukare det här ju. Det där jag ser till dig, det är fucked up idag alltså. Alltså hur sjukt är inte detta? Det känns ändå som att det kommer hända mer. Det här är bara början. Jag har en riktigt stark känning här nu. Och jag tänker på när vi går ner. Jag tänker det som kom igenom under sessionen när Niklas körde med spiritboxen. Det här med trappan, ramla. Så att jag bara känner så här, när vi går ner. Och jag tänker även på er bakom kameran. Håll i räcket, se vart ni sätter fötterna. Jag har en så här riktig obehagskänsla med den energi som är här just nu. Vill du gå framför mig så att jag inte kan få knuff framåt i sådana fall då? Ja. Det kommer förmodligen hända när vi minst anar det. Känner du det här? Ja. Tänk inte på liksom kylan från den där verkligen är så här. Det känns medvetet. Ja. Vad händer Niklas? Vi har på tröskeln mellan rummet, mellan gula och blå rummet, är det något som rör sig nu? Pip till två gånger om du vill lyssna på mig. Periskopen går igång istället. Åh jävlar. Statiskt. Den rör sig runt bordet. Var sticker den? Vinden. Den drog in i vinden. Gick du upp på vinden? Ja. Vill du att vi ska följa efter till vinden? Vill du att jag ska gå upp ensam på vinden? Ja. Vi hade precis gått ner för trappan och då hände det någonting här uppe. Och då på den här periskopen, och den mäter statisk energi. Och den går runt hela den här periskopen, försvinner upp på vinden. Vill du att jag ska gå upp ensam på vinden? Titta på... Ja, han kommer här. Alltså, jag brukar inte vara rädd utav mig. Men det här känns jävligt, alltså... Jävligt dumt. Dra på rec, Jocke. Kör. Vill du att vi stänger dörren efter när Jocke går upp? Nej, men vad fan, Andreas, alltså... Det var ett ja. Nej, men... Då är det väl såklart att den vill göra mig illa, förstår du väl? Jag tyckte just i händelserna på när Niklas och Andreas betedde sig konstigt. Det är så ologiskt med tanke på de röster som kom igenom till Niklas som enbart gick ut på att någon skulle skada sig. Det var grova hot. Och att efter det komma med idén att jag ensam ska gå upp på vinden med en kamera. Och Andreas i stort sett knuffar in mig där. Och bara, nej men vi stänger dörren också. Nu går Jocke upp. Den har ju sagt att den vill döda oss liksom. Och den ska döda oss på vinden. Precis. Shit, kolla. Där får du svaret. Eller så... När du går upp nu Jocke, så vänd handkameran så du ser, så du kan liksom få första persons perspektiv. Eller filma dig själv. Och sen blundar du.
Och sen så ställ frågor. Säg, fråga om du kan liksom... Kan du röra mig eller kan du visa mig någonting? Kan du göra alltså, driver ni med mig eller? Jo, men gå upp på vinden där golvet kan gå sönder. Efter någon har sagt, jag ska knuffa dig och grejer. Jävla skamvägs alltså. Ja, nu är ni här alltså, på riktigt. Stäng dörren. Ja, jag kan typ inte ens andas nu alltså. Häng kvar Jocke. Kämpa mot rädslan nu. Det handlar inte om att jag är rädd, det handlar om att det känns att det är ganska farligt. Du, tänk att du är säker där du står. Ja, jag försöker gå upp nu då. Bra Jocke. Jävla asniga alltså. Ja. Jag ligger och kör jättesnabbt. Vad händer? Okej. Vad händer? Kolla på kameramaterialet så kan ni se själv. Jag går inte upp där mer på riktigt alltså. Vart är kameran? Den ligger någonstans där alltså. Ja. Kolla att Jocke är okej. Ja. Alltså jag fick en sån jävla smäll alltså så är det... Den podden är väl fan inne. Jag liksom går upp för trappan och sen är det bara blackout. Jag kommer knappt ihåg ens vad det var som hände. Det bara smäller till. Kolla på materialet om kameran inte har gått sönder. Jag går in och tar bort. Den energin som är där, kan du backa från den, är du snäll? Backa. Satan. Jag är inte rädd utav mig längre. Men jag kan säga att det här skrämde skiten ur mig. Jag är helt i chock. Jag är nästan paralyserad. Jag vet inte vad det var som hände. Writing to the memory card was not completed correctly. Do you want to recover the data? Okay. Yes. Tar man yes. Självklart så har vi inget material säkert. Execute. Recover may damage data that was added or edited on another device. Recovering data. Please wait. Har det här försvunnit, då vet du fan vad jag gör alltså. No images. Alltså skojar du? Den stod på räck. Det här är ju helt sjukt. Kamerajäveln slogs ur handen på mig. Inte lite eller? Det var inte som att den tappades ut handen. Den flög. Så ni kan få... Vi måste försöka sätta i det här minneskortet i en dator. Mm. Men då bryter vi. Vi bryter nu. Vi går ja, in vi, nu. Nu bryter vi. Ja. Mm. Det här ska jag kolla upp. Okej, vi får efter. Ta det lugnt i trappen, Jocke. Jag svär på Luna Bell, alltså min dotters liv, att det stod räck på kameran. Jag har filmat YouTube i nästan 10 år. Jag glömmer inte att sätta på en kamera. Det finns inte. Få in det här i en dator. Har ni sett eller? Jag såg vad du kom ut. Alltså det här är den sjukaste rundan någonsin. Nu ska vi se nu. Jag tror att jag har satt igång någonting här. Nej, har vi? Finns någonting där? Har vi på riktigt? Jag ska se här. Om det står 0000. Snälla. För att få ut hela filen måste man betala $54. Kan ja, men vi gör det ju då. Kan du bara göra det? Gör det direkt. Nu laddar vi ner för filen. Har vi tur nu så kan det här vara filen. 805 megabyte. Och spola fram. Jag ser för fan pappa alltså. Varför är det alltid jag som ska luras på de här livsfarliga grejerna? Jo, men gå upp på vinden där golvet kan gå sönder. Efter någon har sagt, jag ska knuffa dig och grejer. Men du har ju ställt den på den här i mitten trappan. Det är inte med. Hur kan du ta med? Det här är helt otroligt att kameran har stängts av här. Direkt, det här är ju det sista Andreas säger till mig, så går han ut och stänger. Så kameran stänger alltså av sig när Andreas lämnar mig ensam där. Så jag står med en kamera som inte fungerar. Men är det inte här lite grann så som det brukar vara? Jo. Att det inte vill fångas på film? Det som att det inte vill synas. Det som är typiskt i sådana här utredningar, det är just med elektronik. Och det har vi märkt så många gånger. Att är det mycket aktivitet och starka energier, ja, då påverkas teknik. Och batterier som dräneras. Vi hade vår handkamera till exempel som gick från halva batteriet till en plupp väldigt snabbt upp i vandrarhemmet också. Så det tyder ju på att ska det bli sån här aktivitet så måste de dra energin av sig ifrån. Och i det här fallet var det elektroniken. Och det hände... Den har säkert spelat in längre, men att de sista sekunderna är borta då. Men hur kan det bli så då? Vänta.
Ja, där finns ingen förklaring på. Är filen korrupt och vi reparerar den så ska det ju vara hela filen. Jag vet inte vad jag ska säga, så jag är i chock. Och i min värld så går inte det här ihop. Hade jag stängt av kameran, då hade myggorna fångat upp att de låter. För det låter drunk när du stänger av den. Och det som växer på mig mer är att varför stängdes kameran av när Andrea stänger dörren? Och det där skrämmer mig lite, det gör det verkligen. Att någon isolerade mig där inne för att skada mig. Alla betedde sig fett konstigt där uppe. Ja, med tanke på hur aggressivt det var. Ja. Det har liksom sagt att det ska skada sig. Det var riktat mot mig. Mm. Och den säger att den vill ha upp mig ensam dit för att skada mig. Låter inte det här konstigt att din bror då bara... Jo, men Jocke, ta en handkamera och gå. Mm. Och Andreas bara, jo, men jag stänger dörren. Det skulle inte de göra. Mm. Andreas och Niklas, med tanke på vad som har hänt, skulle aldrig pusha mig att gå upp där. Om man kollar tillbaka på de andra spökjakterna vi har gjort. Så fort det har hänt någonting och jag provocerar för långt så säger de så här: backa nu Jocke, ta det försiktigt. Ska du verkligen gå in där ensam? Gör inte det här Jocke. Det är inte lik dig och det är inte lik Niklas heller. Och du bara så här istället för att säga, var försiktig nu, du bara, jag stänger dörren nu. Och jag bara, vänta lite, du bara, jag stänger dörren. Jag förstår din upplevelse Jocke, fullt ut. Min känsla av Borgvattnet har alltid varit, fram tills idag, att det är ofarligt. När andarna kommunicerar så kan det ibland vara hotfullt. Men det är ingen som har kommit till skada. Det som hände idag, jag begick ett misstag och jag ber om ursäkt för det. För att jag hade aldrig i min vildaste fantasi tänkt att du skulle råka illa ut. Så att jag är uppriktigt ledsen. Det var bara... Det var som två märkliga runder på ett sätt. Verkligen. Fast olika så. Då var vi inte ens vart i vandrarhemmet. Nej. Jag känner lite att som läget är just nu så tycker jag inte att någon ska gå upp ensam till vandrarhemmet. Utan att vi alla går upp dit. Och känner någon att man börjar må dåligt så är det helt okej att bryta och gå därifrån. Så du behöver inte känna att du behöver göra det. Nej, men jag känner mig redan nu att jag följer gärna med upp dit. För det första så vill jag se hur Dajal alltså tas där. Men jag kommer nog inte vara kvar så länge. Sen har vi en ganska intressant grej att alla möbler jag flyttade har jag fotat. Så det blir intressant att se om någonting har flyttat sig nu. Mm. Då kör vi och var jävligt försiktiga nu. Mm. Vi kör. Faran nu när vi ska gå upp till vandrarhemmet som team och även som individer, det är ju att det grundar sig en väldigt hotfull och mörk energi där. Så om man tänker på vad som har hänt nu på prästgården ikväll och i natt kontra vad som kommer hända på vandrarhemmet. Jag tror att där löper vi nog en större risk för att få mer än skrapsår och rodnad på ett finger. Fan vad sjukt. Nu ska vi in i det här huset i mörker. Skickar ut att vi kommer komma in och att andarna har chans att visa sitt missnöje genom att ställa sig framför bilen. Med tanke på vad som har hänt nu, vi kommer inte dela upp oss. Vi kommer inte gå upp ensamma till vandrarhemmet, jag och Niklas. Det finns inte i nuläget. Alltså jag är inte rädd, det är inte där det handlar om. Men jag är ingen jävla idiot. Jag är ett barn hemma. Jag utsätter mig inte för vad fan som helst, rent ut sagt. Okej, kära vänner. Det är första gången jag ska in här nu. Ska du... Och den ser att det var jag och Jonna som skulle skadas här inne. Ska du gå in först då? Konstigt nog så känner jag mig fortfarande lugn. Jag känner mig taggad. Jag vill bara att det ska hända mer nu. Det känns som att det håller på att byggas upp. Det känns som att det kommer bli värre och värre. Vi ser om det kan toppa det som vi upplevt nu. Jag är ju här med ungefär samma tidpunkt som sist. Mm. Så man går här nere först? Jag går där. Ja, kan vi göra. Ja. Jag måste lite frekvens på dig.
direkt någon går in. Mygga på teknikproblem direkt när jag kommer in på mig. Exakt samma som Jonna. Exakt samma. Och det är bara alltså, på dig och mig då hem. Det är som att det är andra frekvenser. Och det är när vi går in liksom, i samma rum. Ja, det är jag du som har blivit vana dit också. Händer det här exakt när du kom in här också? Mm. Jag gick också sådär. Det första, vi gick in hit det första vi gjorde. Asså. Slå åt min lampa. Det kom precis ner någon eller något från trappen. Jag känner precis här. Men det får jag bara röst till. Ja, jag känner precis här hur det bara håren står på armarna. Okay. Det här kan bli ett av de värsta ställena. Lite så känns det. Det började bara kittlas på mig överallt typ. Det kittlas hela tiden på benet. Varför? På ansiktet. Alltså, det så här, kommer du ihåg när jag kände att det kittlas hela tiden överallt? Så håll koll på mig nu. Alltså, jag... Håll dig nu då, Daniel. Ja, jag håller. Alltså, jag går ju jag går med tunga steg. Jo, men det betyder ju inte att du håller i. Ja, jag har ju folk bakom mig. Här är allt som vi lämnat. Ja. Mm. Och gardinen är fixad som vi gjorde också. Ja. Lampan är lite flyttad, eller? Nej, den står där. Men ställde du inte den emellan elementet och byrån? Nej, jag är nästan säker. Har du inte bild? Jo. Ja. För här har ingen rört någonting. Det känns jävligt lugnt. Förutom att jag håller på... Jag känner mig... Ja, men typ så att jag håller på att snubbla till ibland när jag går. Och jag hade rätt. Är den ändrad? Ja. Lampan är flyttad. Du hade rätt. Skulle den där på står honom. Exakt som jag... Nej. Den har åkt fram. Vilken? Vilken då? Stolen. Kolla stolen här. Ja. Och nu håller den på att ramla. Ja. Den har åkt fram. Så stolen fram och lampan fram? Allt annat känns likadant. Förutom den... Och den. Mm. Det känns väldigt lugnt nu. Vad är klockan? Det är så här, vi är många nu i huset. Vi fick en ganska så här kraftig urladdning nere i prästgården där. Mm. Så om den där mannen är där nere och på väg upp igen då kanske? Vi får hoppas det, för ibland så efter en sån här stor sak så händer det ingenting på hela natten. Mm. Då är det liksom över. Jag vet, det har hänt. Jag hoppas att det kommer hända mer. Men har vi otur så var det här vad Laxson kallar en explosion, en urladdning. Det här kan vara det som tog all teknik, laddade ur iPaden, dränerade oss för att göra det här. Så det kan bli så att vi inte upplever någonting mer i natt. Men jag hoppas att jag har fel. Man börjar provocera lite. Ja, jag kommer börja provocera. Jag börjar röra lite grejer sakta men säkert. Är du med mig? Ja. Fast du brukar göra det väldigt bra själv. Jocke är ju den som har provocerat mest. Jag provocerar lite. Jag ligger långt under gränsen. Och jag vet inte ens om jag kommer behöva provocera jättemycket. Där kan jag tacka Jocke. Han provocerar extra mycket. Men du behöver ju ta sönder saker. Ja, du behöver inte göra kaos. Blir du irriterad på mig nu? Gör ett ljud om det där gjorde dig arg. Det är nere. Men de har väl ingen kamera där? Men de provocerar väl aldrig. Gör ett ljud! Visa att du inte är rädd för mig. Vad är det för svag man här i vandrarhemmet? Visa att du vågar ta stryptag på den här mannen. Fan, det var. Kom till den här mannen och ta stryptag på honom. Stryp med var det ni som höll på att dunka omkring där nere? Vi har inte dunkat någonting, det är ni som dunkar. Ja, men ni besvarar ju våra dunkar. Skojar du? Vi finns på kameran en gång där nere, vi har inte rört oss. Men alltså det var jättetydligt. Ni bankade ju sönder där nere. Hur länge sedan då? Nyss. Alltså innan du kom upp. Nej. Ja, nej. Vad är det för svag man i vandrarhemmet som ger sig på kvinnor?
Stryp mannen bredvid mig. Herregud, han stryp mig. Jag skulle behöva att strypa. Stryp ut honom som en orm. Vänta, vänta. Kom och sätt dig här bredvid Daniel. Gör ett ljud där igenom du här. Kom och sätt dig bredvid Daniel om det här gör dig irriterad. Visa att det här gör dig irriterad. Jag håller ju på att förstöra här i vandrarhemmet. Jag har ju hört att du gillar ordning. Den med. Nallen också. Båda. Åh, oh, fan, inte runt mig nu. Du blir alltså arg åt det här. Kolla vad han håller på här. Hoppas att vi kan få någon slags urladdning på det här. Ja, eller så måste vi bryta ner oss i minigrupper helt enkelt. Två och två. Så testar vi det genom att du sätter dig i garderoben. Vi låter dörren vara öppen. Ja. Nej, men vi gör som vi sa. Som vi tänkte vi planera. Vi gör så. Jag tror det vi sätter han i garderoben. Ja, vi kan ta Daniel ja, också. Jag tycker också det. Om du är beredd på det. Men i så fall är du inne i garderoben med mig. Va? Jag kan sätta mig med dig så vi är två i alla fall. Okay. Som du känner jag kanske någonting. Så kan vi inte vara två i alla fall så får strypa. Okej, okay, men jag går ner till dem. Nej, inte när jag har det här. Något kommer säkert hända. Någon av oss kommer säkert få strypgrepp och sen ska vi springa ut här i panik. Jag ser det framför mig. Ja, då får det ju bli så. Hur känns det? Känns rätt så lugnt. Jag kör igång kommunikationen. Ja. Den mannen som är här. Nu kanske, sa den. Kan du göra utslag på de här? Kan du dra igång REM-podden framför mig? Kom och ställ dig framför mig. Ta stryptag på Daniel. Det blir inget. Stryp, Daniel! Är du rädd för oss? Varför är du så feg för? Nu. Arg. Är du arg? Ut. Perfekt. Kan du komma och ställa dig framför mig och ge utslag på REM-podden? Nu! Utslag! Utslag! Mycket utslag! Någonting är inne hos oss nu. Kan du ta tag i den här? Ta stryptag på Daniel. Den går bananas nu. Kan du öppna den här dörren och slänga ut dem? Oh! Men gjorde du så? Öppnar ni? Nej. Jo, du var ju visst du. Nej, men jag trodde du var på väg ut. Nej, jag står ju här, ser du ju. Den öppnade du ser ju utåt. Jag står jag ju här, du ser du. Knuffa. Det var ju du som öppnade. Jag såg ju din hand. Va? Dörren öppnas, jag trodde jag skulle hjälpa dig att öppna dörren. Jag står ju här, jag når inte ens. Vi såg ju din hand. Jag är på film att jag inte öppnade. Ja, vi är också på film att vi inte öppnat. Ja. Vi vill bara att vi kollar materialet. Ja. Daniel och jag sitter inne i den här skrubben som Laxton kallar det. Och jag ser ju att Daniel tittar till på dörren. Så jag vänder ju mig om med kameran och då ser jag att Niklas håller handen på dörren. Och då tog jag för givet att ja, men det är Niklas som öppnat dörren. Där. Mm. Men jag trodde faktiskt du var på väg ut.
Eller någon av er på väg ut. Men sen när vi kollar igenom materialet så är det ju varken han som öppnar eller vi som öppnar, eller öppnar dörren inifrån. Det var skumt. Ja, jävligt skumt. Vi fick inte så mycket där uppe, men det var en dörr som öppnade så vi hade fångat från båda håll och ingen rör dörren. Vi har både den kameran och vi har den. Vi trodde i stället att det var Niklas och Niklas trodde det var vi. Mm. Ah, gud vad häftigt. Jag kommer nog åka och lägga mig. Jag tror också att man behöver vara färre folk. Liksom. Jag känner väl att nu börjar klockan ändå bli så pass mycket. Och jag tror ju inte på att det händer så mycket mer ju, liksom, om vi ska vara alla här i en så stor grupp. Just nu känns det inte som att det kommer vara liksom någon som gör sig illa så länge ingen typ snubblar i trappen. Men det behöver ju inte vara paranormalt. Men det känns ändå som att de ändå håller koll och de är medvetna om att saker kan hända. Så att det känns ändå som att ja, men de kommer liksom vara varsamma och de kommer liksom hålla koll på varandra och ja, men akta sig för saker helt enkelt. Vi får se vad som händer nu. Mm. När nu är det mindre grupp, får vi se. Jag tänker gå emot varningen Pia sa. Hon ville ju absolut inte att vi skulle köra anden i glaset, men jag kan ju inte låta bli. Är det någon här med oss? Är det mannen som är här med oss? Han är fan inte ens säga färdigt det. Jag kan säga så här, jag har aldrig varit med om att det här har funkat. Aldrig någonsin. Har du varit med om det? Nej, nej, det var säkert flyttas lite grann. Sen jag kom hit så kiklas det överallt. Det kiklas i mina ben. Kiklas vid mitt ansikte, kiklas vid alltså mina lår, överallt. Öronen, det kiklas hela tiden överallt. Alltså, vad jag än gör så kiklas det. Om jag går upp detta. Jag tror, jag vet ju inte. Alltså, nu känns det som att det är någonting här också. Vid halsen? Ja. Det är ju skitbra. Vadå skitbra? Ja, de säger ju att folk blir strypta här. Det är ju jättebra om du känner av det. Det känns som att det är strypt. Det känns som att typ, jag har svårt att svälja nästan. Varför är det jag hela tiden? Nu är den här igen. Nu spelar den där inne också. Vart står den? Runt hörnet där. Jag sa att den som skulle följa efter oss. Den går. Ja, den går. Skynda, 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 skynda. Kom närmare. Kan du komma närmare? Shit, vad är det som låter nu? Det rör sig däktorn. Jag satte den också bakom. Det är någonting som rör sig här nu. Den här kan inte gå igång om ingenting korsar linjen. Och nu är det två helt olika system. Så någonting har gått här framför. Och även framför rörelsedäckaren. Nu har jag gåshud. Det här är häftigt. Den här är inte ofta den spelar. Nej. Nu ska vi se. Så vi tar en K2 som blinkar i trappen. Mm. Fan, du trycker åt här alltså. Gör du det? Ja. Är det hjärtklappning eller är det... Jag vet inte vad det är. Svårt att andas typ. Och så känner jag här också nu. Och typ yr. Mätaren går också. Finns det någon här? Jag mår skitilla. Alltså. Vad är du för fegis och ger sig på kvinnor? Ska du gå ner en sväng då? Ja, jag mår skitilla. Nu har vi ju aktivitet överallt. Visa att du har lite styrka. Vad är du för man? Oh my god, vad hände? Vad hände? Vad hände? Vad hände? Vad hände? Skynda kolla.
Åh, det lät som att han slår ihjäl sig. Åh. Men skit. Han hände. Jag var så jävla rädd alltså. Kom. Åh, fy fan vad rädd jag blev. Alltså, jag tappade på det. Jag trodde du slår ihjäl dig. Alltså, det var small och small och... Jag fattar ju ganska snabbt att han har ramlat. Men det som skrämmer mig är att det inte tar slut. Det bara fortsätter smälla och då är mitt huvud bara... Han har ju dött. Wow. Det är helt skakig alltså. Är det okej? Ja. Vad är det som händer? Jag känner hur tårarna liksom kommer och jag är så här skakig. Jag vill bara liksom krama om Daniel. Men jag känner att Daniel liksom vill inte ha en kram. Han vill bara ut därifrån. Jag vågar inte ens titta. Jag trodde du skulle dö alltså. Hur långt ramlade du? Alltså det bara fortsatte smälla och smälla och smälla. Det kunde sluta riktigt illa alltså. Jag trodde jag skulle slå i huvudet. Jag blev skityr först. Ja, alltså alla verktyg började gå igång. Det spelade i garderoben, REM-podden gick. Daniel vart skitdålig, kände för bröstet. Och sen bara hör jag att det smäller. Det där var otäckt alltså. Först gick jag upp för trappan och kände mig väldigt yr. Och när jag väl kom upp så kände jag ett tryck här vid bröstkorgen. Sen mådde jag bara allmänt illa och kände mig bara jätteyr och ville bara gå ner typ. När på väg ner så håller jag mig hela vägen och sen så släpper jag taget där någonstans i mitten och tänker att det är lugnt. Och då känns det som att det dras till på mitt ben. Det är svårt att förklara. Jag har gått för den här trappan nu flera gånger och ingenting har hänt. Jag har hållit mig varje gång. Jag har tänkt på de här att jag ska ta tunga steg och luta mig framåt och vara försiktig. Men det hjälpte inte ändå. Vet ni vad det läskiga är? Det är ju att vittnet förutspådde det här. Jag är helt skakig alltså. Och anden på pressgården sa det. Pratade om trapp, ramla ner, akta er. Ja. Trapp, ramla ner, akta. Jag måste gå ut och ta lite luft. Ja, jag fattar. Ta din tid. Gå försiktigt, Daniel. Jag känner väl att jag vill inte vara kvar överhuvudtaget. Alltså varken i vandrarhemmet eller pressgården. Jag tror det är dags för mig att börja avrunda helt. Jag har jätteont och känner bara att jag behöver typ komma härifrån. Jag känner mig självklart superskyldig till att Daniel ramlade i trappen eller blev puttad eller vad det nu var som hände eftersom jag har gått och provocerat i stort sett hela natten här. Det är ingen snäll energi. Alltså, det där kunde ha slutat bra mycket värre än vad det gjorde kan jag säga. Mm. Jävla fega kräk. Det känns ju som att han hånar oss när han spelar där uppe. Ja, han kör han ju... står ju framför er. Ja, han kör ju segerdans där uppe nu. Nu fick han som han vill. Jag kommer vara idiot, men jag måste gå upp. Jag måste ha en förklaring. Alltså. Får vi stå... Med. Ja, vi måste ha någon i trappen bara nu. För... Gå försiktigt i trappen nu. Ditt fega jävla kräk! Varför knuffar du Daniel? Jag blir oftast jävligt förbannad när någonting händer. Så dum som jag är efter Daniels olycka där i trappen så går jag upp och kallar honom ord som vi kommer förmodligen inte kunna sända i programmet. Är du så jävla feg? Och det kanske inte är så jävla genomtänkt liksom. Men du har skadat min vän. Du ska ta mig fan stå till svars för det. Ge det på mig istället då. Jag vill ha en förklaring på varför du gjort det här. Ditt fega jävla kräk! Är det här du står? Äcklig jävel alltså, knuffa folk. Kan du visa i bilder för mig varför är du kvar och varför gör du så här mot alla som kommer in här? För det kommer fortsätta komma folk till det här huset. Har det här huset en gång varit ditt? Tack. Ser du fortfarande huset som ditt? Tolkar jag som ett ja. Vet du om att du är död? Han vet inte om att han är död. Det kanske är så att han går kvar här och tror att det här är hans. Att hans reaktion är att han vill fösa ut folk, knuffa folk i trappen och gud vet vad. Är för att han tror... Vad i helvete var det? Hörde ni? Vad gör de där uppe? Någonsin har hört.
vad hände? Vi gjorde ingenting. Men det var ju ni. Nej. Det var ju nerifrån. Nej, jag kom bara mot mig. Det var inte jag. Det kom mot Daniel igen. Jag sa precis att... Det var ju nerifrån det kom. Det kanske var en istapp eller något bara. Eller is. Nej, det där var ingen istapp. Var det? Vart kom det, Daniel? Det small så in i helvete. Vi trodde det var ni. Det är inget snö på taket heller. Det var bom. Det lät nästan som någon ramlade i trappen igen. Jag trodde det var ni som höll på att banka på grejer. Nej, vi stod bara och pratade. Vi har kameran riktad mot oss. Ingen bankade, ingenting. Nej, vi stod och pratade. Det kom nerifrån. Han berättade att man... Vänta. Jag hörde något igen. Vad fan är det för ljud? Hörde någon just, där? Just, jag hör. Det lät som en skrik inifrån. Hörde du inte det? Nu går i huset bananas. Eller har vi någon utrustning som är igång? Ingen aning. Vad är det som låter där? Är det något annat? Kan du göra en sån här smäll igen? Någonting. Ja. Kan du göra en smäll? Alltså, ey, vi lämnar det här huset. Det räcker nu, fan. Alltså. Det räcker nu. Det har blivit... Min svaga jävel! Jag hörde något. Ja. Hallå, grabbar. Det räcker nu. På riktigt. Det låter som någon skriker. Ja, jag vet, men det räcker nu. Det är någon där uppe, alltså. Steg! Just! Det går någon där uppe. Jag hörde steg. Jag svär, jag hörde steg. Vi måste ju gå upp och titta en sista gång. Det är någon fan, där uppe. Det räcker nu. Det räcker nu. Det är någon där uppe. Okej, en sista gång. Ja. Sen följer du med, Tony? Ta en till annan svart länge här inne. Du kan vänta utanför om du vill. Det är någon där uppe. Det är ju någon som går här uppe. Åh, shit! Det är som att jag är tinnitus. Alltså, det, hjärtat slår i 180 just nu. Oh my god. Shit. Alltså, tungt här. Jag skojar inte. Här är tungt här uppe. Känn. Shit. Alltså, skakar hela kroppen. Nu alltså. Är det påtagligt. Känner ni också? Nu är han ju här. Ja, det är jäkligt hotfullt här uppe. Det är bästa ordet att beskriva. Nu ligger det laddat som ett åskoväder nästan. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Allt som har hänt i det här huset. Alltså, jag kommer nog aldrig kunna förklara det. Och det är inte gott det här huset. Det är så mycket ondska. Men ni har i alla fall överbevisat mig. Det här är ju by far det sjukaste jag har varit med om. Vi åker tillbaka till prästgården. Ja, vi gör det. Och sen går vi och lägger oss. Men fan, vilken sjuk natt alltså. Häftigt. För nu är det ändå ljusnatt. Tanken från början var ju att vi skulle sova här några från teamet. Men det är inte värt den risken, utan nu är det dags att lämna. Vilken jävla natt alltså. Helt otroligt, helt otroligt. Mm. Rädd. Fan, kommer inte kunna somna, så man har fortfarande så här adrenalin i hela kroppen. Ja, galet. Kommer det ta tid innan man har fattat vad vi har varit med om, tänker jag? Ja, det tror jag också. Det kommer ta flera dagar innan jag landat och kan försöka ens fatta någonting om vad det var som hände. Efter den här kvällen... Jag visste ju lite grann innan ganska mycket om prästgården. Men nu är jag faktiskt 100% säker att det som finns här i vandrarhemmet och i prästgården, det är något som inte går att förklara. God morgon. God morgon. Är du vaken? Yes, det är så jävla kallt. Ja, det är jävligt kallt här inne faktiskt. Ja. Hur fan har ni kunnat sova? Jag vet inte om jag har sovit eller om jag bara legat i typ dvala. Det sjuka är att det här är andra gången jag övernattar, alltså här i prästgården. Och jag sover så jävla bra. Alltså typ bättre än vad jag gör hemma. Jag sover hela natten i sträck. Om man ser det på dig, det ser som du har sovit som en gud. Nu när du är vaken, du vet att Daniel ramlade ner för hela trappen. Precis som hon vittnat skrev. Halkade du eller var det någon som alltså, knuffade dig? Eller vad? Drog i benet, sa du igår. Att det kändes som någon drog till i benet. Typ. Det var svårt att veta exakt. För att det var typ så här, just då och där så bara försvann allting. Men du höll i räcket, eller? Jag höll tills
tills ett tag, sen släppte jag räcket av någon jävla anledning. Men sen så, det var mer, alltså det jag kommer ihåg var bara att jag försökte skydda mitt huvud liksom vid fall. Det går så jävla fort, man får sån chock alltså. Exakt. Jag önskar ju att det var jag som ramlade i trappen, för det var jag som provocerade. Jag har jävligt dåligt samvete, för Daniel var inte inblandad i mina provokationer på det sättet. God morgon. God morgon. Har ni sovit gott? Ja. Hur mår du, Daniel? Jo, jag mår bättre. Just nu känns det bara som att tack gode Gud att det är över. Inte tack för att jag ramlade i trappan, utan mer tack att jag bara får komma hem nu. Ska vi packa upp och sticka, eller? Absolut. Något jag verkligen har insett efter den här natten, men jag har redan varit inne på det innan, att det är den här provokationen som skapar det här. Jag tror att hade vi åkt hit och varit jättelugna, ställt några frågor, kanske gått omkring med lite redskap, så hade det inte hänt något direkt. Då hade det sett ut ungefär som förra gången vi var här. Allt som hände, om det paranormala existerar, beror på hur vi betedde oss som människor i det här huset. Det är jag helt säker på. Tack så mycket, andarna i barvattnet. Tack så mycket. Tack så mycket. Följ inte med oss hem. Följ inte med oss hem. Vi respekterar er. Och ni respekterar oss. Jag kanske inte har respekterat er så mycket, men ni får gärna respektera mig. Följ inte med oss. Stay here. Även om jag är skeptisk så är det ju det här jag älskar. Det här är en av mina bästa nätter, och det låter helt sjukt att säga. Och den här natten kommer jag nog alltid att bära med mig. Den här utredningen, den kommer jag aldrig någonsin att glömma. Jag har fått minnen för livet, på gott och ont. Min samlade uppfattning som medium är att det finns en connection mellan prästgården, kyrkogården och vandrarhemmet. De här platserna har ett naturligt sammanhang, och varför det är så starkt på den här platsen, det har jag fortfarande inte något svar på. Fortfarande ett stort mysterium för mig. Men det råder ingen tvekan hur de här platserna hänger ihop eller inte.